Nu ska vi titta lite närmare på mönstret command. Och det ska vi göra genom att titta på applikationen som heter Mental Calculation, alltså huvudräkning. Så då ska vi ladda ner den här zip-filen som innehåller det här programmet. Det är skapat för att träna huvudräkning och ursprungligen skapat av Alexander Benz, fast på tyska då. Så all credit till honom. Så vi ska börja med att köra programmet och titta igenom koden. Så kommer vi se att allt inte är implementerat. Och då behöver vi designa om koden för att det ska vara enklare att lägga till den här nya funktionaliteten. Och då kommer vi använda mönstret command. Så då har jag laddat ner den här zip-filen. Och jag tog för vana här att ställa mig i min source folder. Men då kommer vi märka här nu då att i den här zip-filen fanns det en source folder med. Och det är helt enkelt för att visa tydligt att det låg lite bilder med här också. Och i alla fall i min editor så kan de inte ligga in i source foldern utan måste ligga på nivån ovanför. Så då får vi helt enkelt ta ut de här sakerna så att de ligger i lämpliga platser. Så nu ligger det här Mental Calculation som är package för de här. Det verkar vara på rätt ställe. Så då går jag till min editor här. Och så tar vi fram de här filerna. Och vi börjar med att köra det här programmet. Och då ser det ut så här. Initial value har vi här nere, alltså det värdet vi börjar med. Och så har vi en operand här. Så får vi välja om vi vill köra plus, minus, gånger eller delat. Så tar vi till exempel, vi har 1 och tar vi då plus så kommer vi få 1 plus 1, alltså 2. Men vi får inte se det, för det här är ju huvudräkningsträning. Nästa är 6. Så om vi till exempel då tar gånger, då borde det bli 2 gånger 6, alltså 12. Och då fick vi en 7 här. Och så vi har 12 och tar vi då minus då till exempel, så får vi då 12 minus 7, vilket borde bli 5. Och vill vi testa det här nu då, så trycker vi på lika med, så får vi se om det var 5. Och då ser vi att den här initial value gick från grå till svart och visade värdet. Och fortsätter vi här nu så blir den grå igen. Och så kan vi göra så här. Men de här två knapparna, de gör ingenting just nu. Och det är de vi vill lägga till funktionalitet för. Men som programmet ser ut nu är det ganska svårt att göra det. Det här är ju då en ångra-knapp. Det ska vara att vi ångrar den senaste operationen vi har lagt till. Och show operations, då vill vi helt enkelt få utskrivet här alla sakerna. För som det är nu, om vi hade fel så är det svårt för oss att veta vad var det vi räknade fel på. Då kan det vara smidigt att få dem listade här. Så vi kör igång med det. Eller vi kör först igång med att titta i koden och förstå den. Main, inga konstigheter. Skapar en instans av vårt GUI och väljer att vi ska få se det. Här har vi det. Det här är ju de kanske intressanta instansvariablerna. Intermediate result, det är den andra klassen. Den ska vi titta lite närmare på. Och så har vi den här operanden där vi hela tiden lägger till eller tar bort eller vad vi vill göra. Och så har vi ett antal GUI-element här då. Och nu får vi en varning för att vår JList inte är typad på något sätt. Och det kan vi återkomma till för den här är ju inte implementerad än. Den finns bara där för att göra det lite lättare för oss.
Och vi såg att den började alltid på 1. Så vi skapar en intermediate result och ger den det initiala värdet 1. Här skapar vi vårt GUI. Här lägger vi till alla GUI-komponenter. Här lägger vi till lyssnare på alla knapparna. Så om vi trycker på plusknappen, vad är det som ska hända då? Jo, då ska metoden add anropas på vår instansvariabel av typen intermediate result. Och så ska vi slumpa fram en ny operand. Och det är likadant för minus gånger delat. Lika med, den kommer då hämta den totala summan som vi har från intermediate result. Undo och show operations, de är ju inte implementerade. Det är vårt uppdrag att göra det. Och next operand, den kommer helt enkelt slumpa fram ett värde mellan 1 och 9. Då tittar vi i den tredje och sista klassen som heter då intermediate result. Så den tar in ett värde och sen har den helt enkelt metoder för att lägga till det värdet, dra bort från det värdet, multiplicera med det värdet, dela det värdet och hämta ut vad summan nu är då. Så programmet ser ut så här idag. Men det gör oss väldigt svårt för oss att lägga till den här undo. Hur ska vi göra det? Alltså, vi vet ju inte vad som har lagts till. Alltså har vi vad den senaste operationen add, var det subtract, var det multiply, var det divide? Vi har ingen aning. Så vi vill ju hellre skapa en lösning att när vi trycker på plusknappen eller minusknappen så utför vi inte den här operationen direkt utan vi lagrar den. Då blir det lättare för oss att kunna ta bort den. Vi utför dem först när vi trycker på lika med tecknet. Så då vill vi ha någon sån här typ av lösning istället. Att vi har massa operationer som vi bryter ut till en klasshierarki. Och då är det lätt för oss att lagra såna här objekt i någon form av datastruktur. Och då vill vi ångra någonting, då tar vi bara bort ur den här. Och sen när vi vill utföra lika mera och räkna ut hur mycket det blir, då går vi igenom alla de här och utför dem först då. Och här står det bara punkt, punkt, punkt. Vi vill ju ha en subklass för add, en för subtract, en för multiply och så vidare. Och det här blir ju då mönstret command. Så att då kör vi igång med det. Vi behöver ju ett gäng. Och som vi såg här också, vi hade ju såklart, nu behåller vi intermediate result här. Det kommer vi se när vi går igenom den här koden att vi hade ju kanske velat slakta den och bryta ut det här till de olika operations-klasserna. Och vill vi så skulle vi kunna göra det senare. Men nu vill vi mest fokusera på det här mönstret. Och det blir kanske ännu tydligare om vi har den här strukturen, vilket är ganska vanligt när det gäller command. Så vi skapar ett interface. Och det i den här bilden vi nyss såg så hade ju den döpts till operation. Då kör vi på det. Den behöver ha en metod och den behöver ju vara generell. Den här ska vi ju kunna använda för att lägga till, dra bort, multiplicera eller vad som helst. Så vad vill vi att den skulle kunna heta då? Och vi kan ju tänka oss många generiska namn för den här.
Men eftersom alla de här är matematiska operationer så skulle vi kunna ha någon typ av calculate skulle den kunna heta. Och vi kommer då behöva ta in den här operanden som vi ska göra. Så om vi tar plus, vilken ska vi addera? Så kanske så. Så vi provar och skapar några subklasser. Där den första får heta add. Som implementerar operation. Och vad vill vi den metoden göra? Nu behöll vi ju intermediate result, så vi vill ju helt enkelt anropa add, eller jo, den heter add, ja, på intermediate result. Men vi har ju inte tillgång till intermediate result, så vi måste ju få in den till exempel i våran konstruktör. Och nu tänker jag det här kanske inte var det bästa, vi vill kanske inte ta in operanden här. För om vi skulle lagra undan de här hela tiden, då kommer vi hela tiden glömma bort vad operanda är. Den vet vi ju just då. Den är ju säkert mycket smidigare att ta in här, va? Så får vi ändra i det här interfacet, va? Tror jag. Vi får se hur det här blir. Och då behöver vi ha instansvariabler. Och då tittar vi på den övriga koden. Hur har de namngett sina instansvariabler? Så att vi håller oss lite konsekventa till det. Då ser vi att de har prefixat det med M. Då kör vi också på det. Så då tilldelar vi de här värdena till våra instansvariabler. Och i calculate-metoden så anropar vi helt enkelt då metoden add och skickar in våran operand dit. Och så gör vi en klass för subtraktion. Så istället för add vill vi då anropa subtract. Men i övrigt så är ju koden likadan. Vi vill ju göra samma sak i konstruktorn för alla de här olika klasserna som implementerar operation. Och vi behöver ha flera. Då behöver vi ha någon som heter multiply också. Hoppsan, då hade vi ju kopierat någonting annat här emellan. Och istället för att anropa subtract så anropar vi då multiply istället. Och sen behöver vi ha en sista, va? Som heter divide, va?
Och här vill vi då istället för subtract vill vi då anropa divide. Men de här klasserna används ju inte än, så det måste vi se till att göra. Och det var ju då i den här klassen mental calculation som allt det här fanns ju. Och ska vi inte utföra de här direkt, då behövde vi lagra dem på något sätt. Så vi behöver någon form av datastruktur för det. Och vi skulle kunna ta bara en list. Och den ska vi då lägga in objekt av typen operation. Då skulle den kunna heta m-operations till exempel. Och det är väl ingen speciell typ av datastruktur egentligen vi behöver ha här. Så att vi ska ju kunna lägga in saker i den. Vi vill kunna loopa igenom den. Vi vill kunna ta bort saker ur den. Så det är ju vilken som helst hade egentligen funkat. Så då intermediate result vill vi fortfarande skapa en. Den vill vi ha tillgång till för att kunna skicka in i våra objekt när vi skapar dem. Den här med de här, det får vi. Vi börjar med att se till att vi kan få samma funktionalitet att fungera med den nya designen. Så får vi lägga till det nya sen. Så istället för att göra den här, den kommer vi vilja ta bort nu då, så vill vi ju helt enkelt då lägga in ett nytt objekt i våran m-operations. Så här vill vi lägga in ett nytt objekt av typen add. Där skickar vi då in våran intermediate result och våran operand. Och det borde vara allt vi behöver göra här. För vi vill ju inte utföra den här nu. Då ligger den här redo att utföras. Och sen har vi då på subtract. Då blir ju det ungefär samma sak. Vi kanske till och med är så lata så vi kopierar den här raden. Så istället för att köra ett nytt objekt av typen add så skapar vi ett nytt objekt av typen subtract. Och för gånger så kör vi då ett nytt objekt av typen multiply istället. Och för delat så kör vi ett nytt objekt av typen divide. Och de här kommer vi till sen. Men lika mer måste vi göra nu. Ja. För vi kan inte bara hämta ut den här nu. För den kommer ju inte ha gjort de här sakerna än. Utan vi måste ju se till att här när vi trycker på lika mer måste vi utföra de här. Så då kör vi en loop här då. Där vi helt enkelt plockat ut alla de här operationer. Och sen anropar vi calculate på dem nu. Så att här nu gör vi operationerna. Och sen så hämtar vi ut resultatet. Vi testar och ser om det här fungerar. Nu är det ju riktigt spännande. Så vi har 1 och vi har 1. Så då kan vi ta 1 gånger 1. Då har vi fortfarande 1. Vi kan ta 1 plus 6. Då har vi 7. Vi kan ta 7 gånger 3. Då har vi 21. Och så kan vi ta lika med 21.
Det verkar ju faktiskt som att det här fungerar. Woho! Vi blev mycket glada. Då är vi ju kanske redo för det här. Och undo vart ju plötsligt väldigt, väldigt enkelt att utföra. För vad behöver vi göra i undo? Det är ju helt enkelt bara att ta bort den som vi la till senast. Och nu har vi ju valt en... Ja, det spelar ju ingen roll vad vi har valt. Det finns väl ingen... Nu har vi valt att jobba mot listinterfacet. Nu vill vi ju ta bort det sista objektet. Så att då får vi ju göra någon... Då vart det ju inte det... Något sånt här. Hade vi valt en annan, alltså datastruktur, till exempel en kö eller någonting, då hade det kanske varit smidigare eller jobba mot länkad lista, så borde de ju ha. Ska vi göra det? Så kanske det blir lite snyggare, eller? Å andra sidan, ja. Det kanske är snyggare att jobba mot någon form av interface istället. Att vi har en kö. Istället. Nu fick vi en massa imports här som vi tog bort de gamla här ju. Så nu kanske vi borde ha lite smidigare metoder för det här va? Och då har vi till exempel remove last. Så att då behöver vi inte göra det här. Då kanske det ser lite snyggare ut. Och fortfarande, nackdelen skulle ju kunna vara om vi till exempel hade valt att jobba mot en konkret klass. Det var ju att ja, vi jobbar mot en konkret klass. Men nu ersatte vi det bara med ett annat interface istället. Alltså istället för att jobba mot listinterfacet så jobbade vi mot ett köinterface istället. Och ska vi våga oss på, vi testar det här innan va? För nu höll vi på att göra lite andra grejer också. Tänk om det varit något galet här nu. Så vi först testar vi bara så att vi inte bröt något. 1 plus 9 är 10. 10 gånger 8 är 80. Det verkar funka. Nu ska vi försöka ångra saker då. 8 minus 7. Ångra det. Så har vi inte 8 utan 80. Så vi har fortfarande 80. 80 gånger 2, 160. Delat. Ångrar det. Det verkar ju inte alls fungera så bra, va? Ja, precis. Nu kanske. Vi provar så här. Så ska vi kunna se om vi kan gissa vart felet är. Om vi istället börjar om. Så ser vi 1 plus 8 är 9. 9 så tar vi gånger och ångrar det. Ah, nu funkar det. Så vad var problemet då? Problemet uppkom bara när vi hade våran andra gång vi körde programmet. Det är ju helt enkelt för att varje gång vi tar lika med, då vill vi ju resetta det här. Men det gör ju aldrig vi, utan alla våra gamla operationer ligger ju fortfarande kvar. Så vi vill ju
rensa ur allting varje gång vi trycker på lika med. Så det var bra att vi upptäckte. Nu kanske vi är redo att även skriva ut det här då. Och då har vi till och med fått lite hjälpkod här. Att då finns det en metod som heter setListData och den vill ha då här en array eller en vektor. Så att då borde vi helt enkelt kunna skicka ut den till array, eller? Nu får vi lite varningar eftersom vi inte arbetar mot några. Vi har inte typat de här. Men vi bara vill se om det funkar först här nu så kan vi fixa det sen. Så då kan vi göra lite här. Det här var ju inte vad kanske det vi ville ha här, eller? Nu får vi ju package-namn, klassnamn, objektidentitet här. Varför får vi det? Jo, vad är det som egentligen skrivs ut där? Jo, man anropar toString på alla våra objekt. Vi behöver alltså överlagra den. Så att vi helt enkelt på den här säger sådär någonting, va? Plus och så lägger vi till värdet, va? Så kopierar vi in den till de andra. Här vill vi göra samma sak fast vi vill ha ett minustecken framför. Multiply vill vi ha ett gångertecken. Divide. Så då, nu kanske vi kan få det att funka. Ah! Nu funkar det ju lite bättre. Och då kan vi ju så att säga i efterhand tänka vad var det skulle vara. Det började. Nu blir det här kanske lite jobbigt om vi sen ska dela med 8 på slutet. Det verkar som att det blev 1. Det var lite roligt, ja. Den här kommer ju inte, den här jobbar ju bara med heltal också. Så att vi kommer inte kunna få några kommatal i svaret heller. Ja, just då. Den rensar då automatiskt de. Ja, nu hade vi tagit lika med där så nu får vi inte med dem. Ja, just det, vi hade inte tagit lika med någonting där, så då hade vi massa saker där. Men det verkar ju absolut funka. Shit, vad bra. Då vill vi ju, vi tycker att det är lite trevligt om vi inte har några varningar. Så vi vill ju gärna typa de här sakerna. Och vi vill ju generellt jobba med alltså vältypade saker. Java är ju ett typat språk och då vill vi gärna utnyttja det. För att om vi typar, speciellt när vi typar den statiska typen, det är ju en hjälp. I det här programmet kommer det ju inte vara någon grej med det egentligen. Alltså risken med att inte typa saker är att vi får kasta dem, typecasta saker emellan. Och om vi typecastar då finns det risker att vi gör fel. Så typningen hjälper oss för då kommer programmet kolla så att vi gör rätt. Så istället för att få ett runtime-fel så får vi istället ett kompileringsfel. Och det är ju bättre för kompileringsfel går ju mycket fortare att hitta. Så vi borde väl kunna typa den att den här ska ta emot objekt av typen operation. Det vart ju bra här men då fick vi ju lite error här, för då måste vi också skicka in
en array som är av den typen. Precis, nu säger den ju att nu vill vi ju ta in en operations array istället. Då kan vi inte ta in en object array. Så då finns det ju en annan toArray-metod här nu då, som helt enkelt tar in en array. Så antingen kan vi göra så här. Då kommer det vara så att vi skickar in ju en tom array och då kommer den kolla. När vi anropar den här, då kommer den kolla, är den här arrayen tillräckligt stor för att få plats med hela vår samling? Om ja, använd den. Om nej, skapa en som är lika stor som har samma typ som den här. Så det här kan vi göra. Alternativt så skickar vi in en som är lika stor. Då får vi helt enkelt... göra så där. Jag tror att prestandamässigt så kvittar det. Ja, och då vill vi ju även typa den här. När vi gör den dynamiska typen, även om det här är ju inte lika viktigt, för den här kommer den ju inte kolla mot, så att säga, programmet kollar emot den statiska typen. Och vi vill ju köra det här programmet för att se att det fungerar där. Woho! Det gjorde det. Det vi har kvar är ju att kommentera de här klasserna. Men nu börjar vi få ganska många klasser också och de har ganska olika ansvar. Så det, nu hade det varit en bra idé att börja tänka att de här borde ju egentligen ligga i olika package. Nu ligger ju allting i samma. Och vi har en klass här som är en användargränssnittsklass. Alltså en GUI-klass i det här fallet. Då. Och så har vi main. Och så har vi den här som är en logikklass. Och vi har de här är väl också logikklasser. Så vi skulle kunna börja och dela upp i package helt enkelt där vi sätter att det ena package heter alltså GUI eller UI. Och sen så lägger vi då den klassen som hade med det i den. Och vi skulle väl kunna ge den till och med ett tydligare namn, va? Alltså den kan väl heta... Skulle inte den kunna heta GUI också? Är inte det ännu tydligare? Att mental calculation, det är ju namnet på hela programmet. Och mental calculation GUI, det är ju namnet på just den här som hanterar vårt GUI då. Och sen kör vi en annan som vi bara skulle kunna kalla logic till exempel. Och där skulle vi kunna köra in alla andra. Alternativt kanske vi skulle vilja lägga in alla de här. Alltså operation med dess subklasser i ett eget package istället. Som kanske heter typ operation eller någonting. Eller operations. Men det känns helt okej att vi bara har ett GUI och ett logic. Men vi vill ju kommentera de här. Så vad är det här då? Typ någonting sånt. Här skulle vi kanske kunna tänka, är det här en nackdel att vi är så här specifika? Vi kanske skulle vilja använda den här för helt andra saker också. Å andra sidan så skulle det kanske bli lite ologiskt. Kan jag tycka. Om vi
gör helt olika saker. Och vi kan lika gärna köra inherit doc på alla de här som vi overridar. Det kommer vi göra på en del, så vi ska gärna kopiera den här. Något sånt kanske. Då kanske det är mer önskvärt att vi kopierar den istället. Har en liknande formulering. Någonting i sånt där intetsägande kanske. Vad ska vi säga här egentligen? Nej, det är ingen. Någonting sånt här. Det blir ju lite. Det blir ju lite intetsägande, men. Det får vi köpa. Det är en liten balansgång mellan att vara tydlig men inte för, alltså inte vara implementationsspecifik. Ska vi se till att vi är konsekventa kanske i våran kommentering. Det blev ett abstract istället. Det är ju också lätt att vi missar såna här saker när vi copy-pastar här. Också divide. Ja, så man kanske skulle ha något sånt där. För multiply och divide, va? Men för add och subtract så funkar det där väl? Ja, och sen hade vi bara tycka en kompera med det här. Eller kanske vi inte hade gjort på den här heller nu. Nej. Här hade vi inget override heller. Och multiply. Man skulle ju kunna, jag vet inte, om man skulle vilja hävda att det blir mycket tydligare att vi skulle vilja ha toString-metoden i vårat interface. Det behövs ju inte här. Eftersom den metoden finns med längst upp i hierarkin från objekt som alla ärver från.
Nu börjar vi närma oss slutet här. Så. Nu tror jag att alla våra klasser är kommenterade. Inga konstigheter. Och vi skulle ju kunna slakta den här som sagt också. För alltså den här gör ju väldigt lite. Och flytta in koden i de här. Men då skulle vi behöva ändra. För då skulle vi inte ha någon annan klass som så att säga håller reda på allting. Då skulle ju vår calculate-metod behöva returnera ut svaret. Och sen när vi loopar igenom den. Här ja, så skulle vi behöva ta det vi fick ut som svaret och skicka in till, eller till den här calculate-metoden också. Ja. Så add skulle ju också behöva ta in så att säga, vilken summa är det jag ska lägga till det här till. Nu har ju intermediate result koll på det. Så då skulle ju GUI börja med att slänga in 1 till den här och så skulle den lägga till sitt och returnera ut det. Så skulle vi ha det och skicka in till nästa. Men det hade ju gått alldeles utmärkt att göra det också. Då tror jag att vi är färdiga. Tack ska ni ha för att ni lyssnade.